Till gudstjänst från Bengtsfors missionsförsamling. Det är fyra. Ja, du förstår, detta är inte Bengtsfors missionskyrka. Ja. För nu sitter vi i en båt. Vi har försökt oss på många olika platser att spela in dessa gudstjänsten denna sommaren. Och det tycker vi var roligt, och vi har fått tillbakemeldingar på att ni som har sett på det här också tycker att det var fint med dessa sommargudstjänsterna våra. Välkommen är du till att vara med oss nu under denna gudstjänsten.
Vi ska fira gudstjänst tillsammans, vi ska lovsjunga och vi ska höra vad Bibeln säger om Jesus och vad det hoppet som han har gett oss. Och självklart, vi fortsätter med vår rubrik Var inte rädd. Så, välkommen till gudstjänst. Vi fortsätter denna gudstjänsten med att be tillsammans. Kära Jesus, tack för att vi kan få lov till att samlas till gudstjänst på denna måten också idag. Tack för att du ser oss och du är här mitt ibland oss. Fast vi inte ser dig alltid med vår blotta öga, så vet vi att du är här och du talar till oss och du rör vid oss och du vill oss det bästa. Jesus, jag bara ber om att du leder oss denna gudstjänsten så det blir till din ära. Och att någon människor skulle få uppleva din närhet och din omsorg, kanske för första gång eller på nytt igen under denna gudstjänsten. Jesus, vi bara lägger allt i dina allsmäktige händer, i Jesu namn. Amen. Healing.
Det var en person i en församling som gjorde någonting som inte var rätt. Han gjorde någonting som de andra tyckte var galt och som de andra inte tyckte om. Och det var kanske inte så bra det han hade gjort heller. Men det som hände var att det var ingen som vågade prata med han. Det var ingen som gick till han som de som hade gjort detta fel eller detta feltrinne. Det var ingen som gick till han och pratade med honom om det. Men istället så pratade de om han, sig emellom. Och jo, han märkte det. Han märkte det blev en obehaglig stämning när han kom in i rummet. När han kom in i kyrkan. När han kom bort till fikabordet efter gudstjänsten. Så kände han att det var inte gott att vara där. Han försvann ifrån församlingen. Han gick ur församlingen. Sen dess så har ingen sett honom. Och ingen vet någonting om var han är eller hur han har det. Låt oss läsa texten vår idag ifrån Galatierbrevet kapitel 6 och vers 1-10. Brödre, om någon ändå skulle ertappas med en överträdelse ska ni som är andliga människor visa honom till rätta. Men gör det med ödmjukhet och se till att du inte själv blir frestad. Bär varandras bördor, så uppfyller ni Kristi lag. Den som menar sig vara något, fast han ingenting är, bedrar sig själv. Var och en skall pröva sina handlingar och söka själ till stolthet enbart hos sig själv och inte hos andra. Var och en måste bära sin egen börda. Men den som blir vägledd i ordet skall ha samma del som sin vägledare i allt som är gott. Låt inte bedra er. Gud lurar man inte. Vad man sår får man också skörda. Den som sår i sitt kött skall skörda förgängelse ur köttet. Men den som sår i anden skall skörda evigt liv ur anden. Låt oss inte tröttna på att göra det som är rätt. När tiden är inne får vi skörda, bara vi inte ger upp. Visa till rätte, det är nämen inte lätt. Och hur ska man göra det på en god måte, utan att någon blir stött? I berättelsen som jag börjar med att berätta i dagens predikan, så var det ingen som vågade visa till rätta. Denne mannen i församlingen som hade gjort någonting som de andra inte tyckte var så bra. Kanske var det inte bra heller. Eller kanske var det bara det att det var någon som inte tyckte om det. Jag vet inte riktigt hur det var i den berättelsen. Men jag vet att det finns så många identiska berättelser. Akkurat till den berättelsen som jag berättade till att börja med. Och Bibeln den lär oss någonting viktigt och värdifullt. I texten vi läste, om hur vi ska möta varandra, hur vi ska tala varandra till rätte, hur vi ska hjälpa varandra, inte fördöma varandra, men hjälpa varandra så vi finner rätt i våra liv. Och vi behöver det. Paulus som skriver här till församlingen i Galatia och för de kristna där, om att de inte ska, eller de ska tala till rätte med ödmjukhet. Alltså de ska inte vara stolta människor som kommer här och nu ska du höra här och stridslystna. Men i ödmjukhet komma. Fordi man önskar att hjälpa. Fordi man önskar att visa omsorg. Visa kärlek. Fordi man önskar att den person som kanske har kommit lite ut av kurs skulle få hjälp till att finna in i rätt kurs igen. Och vad jag längtar att det skulle vara så i våra församlingar. Oavsett vad det är, antingen det är i Bengtsfors missionsförsamling eller det är i Pingstkyrkan eller i Svenska kyrkan eller om det är i någon annan församling och ett annan plats i landet eller i världen. Och jag skulle önska det var sån ibland oss som kallar oss kristna. Vi som är Guds barn, vi som har fått uppleva och fått erfara i vårt liv att Jesus han förlåter oss allt och han renar oss ifrån all synd. Det är inte så att vi är perfekta någon av oss.
Men Jesus han kom och gav sitt liv för att vi skulle få leva. Han gav sitt liv till renhet för var och en av oss, för dig och för mig. Se till att du inte själv blir frestad, står det som en varning. Det säger oss någonting om att det är inte bara enkelt att skulle tala någon till rätta. Det är inte bara enkelt att rättleda någon andra. För det kan bli så att du blir frestad kanske antingen av det gale själv. Så dras du in i det. Det finns exempel på det. Människor som har gått in med iver och med entusiasm att de skulle hjälpa någon människor som hade stora problem. Och så skulle de bli så bra och så vällyckad och det skulle bli så topp. Och välsigna allt sammen. Och det började så bra. Men det endte med att man falt själv. I den samma synden, om det var det det var snack om. Det kan vara missbruk. Det kan vara droger. Det kan vara alkohol. Det kan vara ja, vad som helst. Samtidigt så tror jag det handlar också om något annat när Paulus skriver att se till att ni inte själv blir frestade. För det handlar nog om att vi kan bli så stolta att vi tramper på den som vi ska vägleda och rättleda. Vi häver oss själv över den andra på något vis. Och så ser vi ned på den andra, den vi ska hjälpa. Det funkar aldrig. När du ska rättleda någon så funkar det aldrig när någon kommer över dig och ned mot dig och ska rättleda dig. Sån är vi människor skrudd samman. Och jag tror kanske ännu mer i vår tid än det kanske var för 50 år sedan. Jag vet inte, för jag har inte fyllt 50 år än, så jag var inte där då. Men jag tror att det är blivit svårare faktiskt idag. För vi är så individualister och individualistiska. Och vi ska inte låta oss styras och ledas av andra. Och det gör det plötsligt svårt. Och vara en grupp människor, antingen är en idrottsförening, idrottslag, eller om det är en kyrka eller en församling. Så blir det svårt att på en måte knyta det tillsammans till en gemenskap som är uppbyggande och stödjande och främjer glädje och hopp. För det är ju det vi vill. Det är det vi vill med vår församling. Det är det vi vill med våra församlingar. Kristi lag står det att vi skulle följa efter när vi ska vägleda andra. Och för att finna ut av vad Kristi lag är så kan vi gå helt till tredje Mosebok kapitel 19 och vers 18. Där står det nämligen: du skall inte ta hämnd och inte hysa vrede mot någon i ditt folk, utan du ska älska din näste som dig själv. Jag är Herren. Och om vi går fram till Matteus evangeliet kapitel 22 och vers 37 och ett par vers där, så står det: han svarade dem, alltså vi tar med vers 36 också: mästare, vilka är det största budet i lagen? Han svarade dem: du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta och med hela din själ och med hela ditt förstånd. Detta är det största och första budet. Sedan kommer ett av samma slag: du ska älska din nästa som dig själv. På dessa buden, står det i verset efterpå, vilar hela lagen och profeterna. Så är det det som Paulus talar om när han talar om Kristi lag som ska få lov till att leda oss. När vi ska vägleda varandra, när vi ska rättleda varandra och vi ska uppmuntra varandra och hjälpa varandra. Ja, när vi ska bära varandras bördor. Ja, då handlar det om att vi ska se varandra och älska varandra så som Kristus, Jesus, har älskat dig och mig. Det blir att lägga ribban väldigt högt. Det är inte hopplöst, men det handlar om att vi har någonting att sträcka oss efter. Vi är inget större än vår bror eller syster.
Vi är inget bättre. Kanske på några områden får vi det till bättre. Men vi är i samma båt när vi sitter i båten. Så är vi i samma båt allesammen. Vi är människor i denna världen och vi präglas av denna världen. Av allt det den bär med sig av tankesätt, av värderingar. Allt det som fyller oss och som proppar oss genom ögonen våra av det vi ser. Genom öronen av det vi hör och genom det vi läser. Vi ska vägleda varandra och inte döma. Vad är skillnaden på det? Vad är skillnaden på vägleda och döma? Och vägleda, det handlar om att komma med kärlek. Det handlar om att se den andra. Se vad den behöver. Vad den längtar efter. Och det handlar om att älska den andra med en så stor kärlek. Att du ser förbi alla fel och brister så som Jesus nära oss. Det handlar om att ha omsorg om andra människor. Det handlar om att bry sig. Och det handlar om att ha nöd för de människorna som kämpar. De människor som behöver en utsträckt hand. För det handlar inte bara om alla de andra. Men det handlar om oss allesammen. Jag behöver det. Du behöver det. Alla vi behöver någon som hjälper oss. Och vägleder oss ibland. Att döma, jag ska inte säga mycket om det, men till skillnad från vår vägleda så är det hatet, egenrättfärdigheten, stoltheten och självcentreringen som blir det viktigaste. Det blir jag som blir viktig. Det blir jag och mitt, inte vad den andra längtar efter och vilka behov den andra har. Tröttna inte på att visa Guds kärlek till varandra avslutas detta avsnitt i Bibeln med. Låt oss inte tröttna på att göra det som är rätt och visa kärlek och visa Kristi kärlek. Då blir det gott att möta varandra med ordet som är rubriken för våra gudstjänster det här året. Var inte rädd. Då kan vi gå med trygghet i möte med människor som vill vägleda oss, men också i möte med människor som tränger vägledning. Gud välsigne dig i din uppgave, i din uppgift. Gud välsigne dig att Jesu kärlek ska få genomstråla allt i ditt liv. I Jesu namn. Amen. När jag ser din himmel som är formad ur din hand och stjärnor som ger himmelen sin glans, var det då en människa att du är vän mot mig? Din ande gör en boning inom mig. Till dig skapelsens herre som håller.
har kommit till avslutningen av denna gudstjänsten också idag. Och vi ska bruka en tid där vi ska be tillsammans. Och jag lyste bara säga till dig, du som bor i närheten av Bengtsfors missionskyrka, att varje tisdag, onsdag, fredag och söndag från 10 till 14 så är det öppen kyrka i Bengtsfors missionskyrka. Du är välkommen till att komma in och vara i sitta i stillhet, i enskild andakt, eller du vill tända ett ljus i vår ljusbärare, eller du vill skriva en bönerlapp och lägga i bönekrukan vår. Vi tar med det och ber för dem bönämne på våra gudstjänster. Inte så att vi läser upp någon lapper. Ingen läser dem. Den bönekrukan, den fylls upp och den börjar att bli ganska full. Men jag går och trycker ner det så det blir plats till flera bönelapper. Och blir det fullt så ska jag ta ut och bränna dem som vi har där från förr. Men än så länge så är det plats till flera bönelapper i bönekrukan vår. Du är välkommen till att komma in. Och du kan också skicka böneämner via vår hemsida. På bengtsforsmissionskyrka.se kan du gå in på under kontakt och där finner du ett formulär som heter förbön. Och där kan du skriva in och vara helt anonym och komma med ditt böneämne. Så tar vi med dig i vår bönekruka och ber för det. Eller du har frågor eller kommentarer till våra gudstjänster så är du välkommen till att höra av dig. Men nu ska vi be för de böneämnen som har kommit in. Och i vår bönekruka och alla de ljusen som har tänt i vår ljusbärare den här senaste veckan. Låt oss be tillsammans. Kära Jesus, tack för att vi kan få komma till dig med alla ting. Tack för att du ser vad som kämpar och strever. Du ser vad vi bär med oss och vad vi sliter med. Du ser vad vi tänker på var och en. Kanske saker som inte är ett problem men som vi gör till ett problem. Kanske är det ångest, kanske är det sjukdom, kanske är det oro för framtiden. Ja, allt är legitimt i vår tid och har varit det till alla tider. Men du möter oss, Herre, med din kärlek, din tröst, din uppmuntran på nytt och på nytt igen. Så ser du om det var någon som var sårade av felgrepp som var gjort i vår kyrka. I vår värld, i vårt land. Människor som har blivit sårad av att människor hade pratat om dem bak ryggen på dem. Så hade de rymt bort ifrån kyrkan. Men kanske genom dessa gudstjänsten och denna tiden vi lever i en digital gudstjänstefirande tid. Så var det lätt att finna tillbaka till dig igen. Jesus, jag ber om att du ska hjälpa till och rena luften. Jag ber om att du som gav ditt liv och ditt blod för att rensa all världens synd och skuld. Jag ber om att du skulle komma in och hela det som har blivit förstörd. Hela de relationer som har blivit ödelagt och har blivit såra. Jesus, jag bara ber om din hjälp, om din vägledning. Snick bara du kan ge det. Jesus, så ber jag om att du ska se nåde till oss var och en och vara med oss var på vårt. Och vi ber om att du ger oss av din frid och din nåd än en gång i Jesu namn. Amen. Så vill jag avsluta den här gudstjänsten innan vi får en sång till slut med och tacka dig som har varit med och gett i kollekten. Det finns möjligheter till att ge på Swish eller kontonummer och det har du sett på skärmen och du ser det på slutet av denna gudstjänsten också. Och så har jag lyst till att ge dig det bästa och det finaste som jag vet om, nämligen Guds välsignelse. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren har sitt ansikt lyse över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Att få lägga ner mitt liv inför dig.
Så länge.